känner att jag kanske inte är riktigt jättenöjd med det här loppet, men jag är jätteglad att jag får se dem semifinalen, så det överväger mer. Var det lite mer spänt för att det var just en semifinal? Jag tror det kan ha blivit det. Annars har jag gjort samma saker, så jag vet inte riktigt varför inte jag kanske känner att jag fick till det, men det var nog att det var en semifinal just. Och din tränare, jag pratade med henne innan här, de pratade om andningen, hur fungerar den? Helt okej tror jag. Det är svårt att tänka på det när det är så kort och man liksom inte har övat på det innan, så jag försöker tänka på det, men det är inte alltid det går. Med tanke på att det är så kort distans, om man kommer efter bara lite i starten, hur svårt är det liksom att försöka ta igen det på så kort tid efteråt? Det är väldigt olika på vart du är stark. Jag är inte starkast i starten och får ta igen det sen. Så för mig gör det inte så mycket, men jag kanske var lite långt efter på alla andra delar, men jag är nöjd. Du har ju 100 meter också på dubbla distansen. Hur resonerar du där? Jag har inte riktigt börjat tänka på det. Jag var inne i 50 nu. Men jag hoppas det. Jag orkar med liksom. Jag brukar vara den som blir väldigt trött på slutet. Så jag hoppas jag orkar. Och nu när du har två lopp i kroppen som du inte visste då innan du åkte hit. Är det något speciellt som du kan ta med dig härifrån som du liksom inte tänkte på innan? Ja, jag vet inte riktigt. Jag tror väl att jag får en mer känsla på hur bassängen är och hur det går till bakom och lite så, tror jag. Och du har fortfarande väldigt kul? Ja, det är jätteroligt. Det är bra, Sara. Tack så mycket. Tack så länge. Tack.